Tjena och välkommen till en ny vlogg. Idag är jag i sexen med Vincent. Tjena. Och det är typ där snowcamp är, men nu ska vi typ dra till fabriken. Vilket sa du? Jag fick... Så vi har kommit in till fabriken nu. Det är fan ganska slits. Men nu ska jag i alla fall gå runt och typ leta efter något. Så kanske vi ska försöka komma upp på taket sen också. Vincent vill komma upp dit. Så han ska typ klättra där. Läskigaste jag? Nej. Komma ner. Han var uppe vid kanten typ och skulle precis komma upp så här. Men han höll på att halka så han sket i den vägen. Men vi ska försöka gå in där. Och typ gå ut dit bort och se om det finns något fönster. För där finns det en stege så man kan komma upp på taket. Vi har kollat på alla dörrar och skit och det finns ingenstans vi kan komma upp på taket härifrån. Så vi får leta efter en annan väg nu. Ja, vad fan. Vi hittar typ en väg upp nu. Vi är skitnära på att komma upp. För där är en steg vi kan komma upp på. Vi är egentligen uppe. So fucking hi. Vi har kommit ner från taket nu och Vincent vill klättra den här. För att här inne så hittar han typ en stege. Man kan inte se det men ja, den går i alla fall hela vägen upp dit. Han hade typ 5 meter kvar sen skulle han komma upp. Men alltså trappstegen började böja sig så han tyckte att det var lite att fortsätta klättra så han skedde det. Så kan vi säga det till mamma utan att hon lackar? Eller det är fan typ någon som har odlat massa växter här, tror jag. Typ. Okej, jag har gett Hannes en så här legit, eller lite svår utmaning, alltså challenge typ. Det är brännesliga, jag såg på Facebook typ så här, det var för killar som så sprang och sånt i det. Så jag har en challenge till Hannes. Han ska gå där, han ska ta sig fötterna. Han ska blunda. Alltså det är massa brännesliga. Och han ska stampa minst 10 gånger så här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen får han springa vidare. Och som straff om inte han är klar att köra 10 sådana, då måste han rolla. Alltså rolla där på om han inte klarar 10. Alltså han måste rolla, men han får ha t-shirt på sig. Men det verkar inte nice. Han måste ändå rolla här. Så det blir kul att kolla på så. Keep watching guys. Okej, en ny challenge. Hannes har ställt sig på bränslen, han fick inte det ont, så vi kom på en ny challenge. Alltså istället för att han ska räkna till 10, så ska han stå där typ 10 sekunder. Jag ska räkna så typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och han ska stå här, så vi har lagt alla bränslen ner nu. Så vi får hoppas att han får ont. Kom igen Hannes, du är klar challengen. Blunda. Jag kör blunda. Blunda. Ett stort kliv typ. Ett till. Där, stampa 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gör det ont? Det gjorde fan ont. Det jag tog mitt finger, mitt pekfinger, och det gör tväront alltså. Var det värt det? Nej. Var det inte? Vi kan på en ny känner så vi ska lägga av. Alla de här bränslena hela vägen dit så ska jag springa barfota. Vincent vågar inte ta de här händerna så han tar med en tröja. Nu! Anders! Jävla ont alltså! Det smider skit. Hej, kom. Fuck you, jag trodde att det skulle bli en nice video. Har ni inte fått några utslag än?
Snart ska vi gå ifrån fabriken. Åh, jävla! Ta de här fucking brännässlarna på mig! Okej, så vi har varit här på snowcampet i 2 dagar. Och jag har inte filmat något för vi har typ bara chillat mest. Men i morse så gjorde jag en 7:20 dag upp där. Och här kommer klippet när jag gjorde det. En kassett, det flyger. En kassett, det flyger. Så nu kan jag inte träna längre för jag kan knappt röra axeln. Men alltså, nu kommer det mest klipp på Vincent om inte jag filmar någon annan då. Så vi vet inte ens om vi kommer vara kvar hela veckan här på snowcamp, men vi får se. Continue. Oh. I'm a black baby. Oh, hey. Vi har gått från skateparken nu och jag tror inte vi har kommit fram med idag, så vi ses imorgon. Det var allt för den här vloggen. Gilla om ni vill se mer vloggar och kommentera vad ni tyckte, så ses vi i nästa. Hejdå!